Miljöpartiets språkrör Per Bolund kommer lämna sin post till hösten. My Råväder, vår inrikespolitiska kommentator. Bolund själv säger att det här var ett svårt beslut, men att det var dags. Vad tror du är den riktiga anledningen till att han slutar? Jag tror att det är dags. Han har ju inte suttit särskilt länge sedan 2019, våren 2019. Men det har funnits ganska högljudda röster den senaste tiden på ett nytt ledarskap i partiet. Och partiet ska också in i en förändringsfas nu. Man behöver se över hur politiken har fungerat, hur man har kommunicerat den. Och man försöker liksom hitta en ny väg att nå väljarna. Förmodligen kommer den att handla lite mer om att man inte lägger så mycket ansvar på individen. Och att man försöker prata om den gröna omställningen som en möjlighet då, istället för någonting som gör det svårare för människor. Mm. Och i den omläggningen så är det klart att det kommer upp röster om man ska ha ett annat ledarskap. Det har gått väldigt dåligt för Miljöpartiet i opinionen och det gick ganska dåligt i valet. Just det, de har legat och skvalpat där kring 4%-spärren. Vi ska säga det också att Per Bolund har ju sagt det här till Dagens Nyheter och det är då på stämman i eller partikongressen i november som han inte ställer upp för omval helt enkelt. Precis. Så fram tills dess kommer han sitta kvar. Men My, på tal om att det har gått ganska dåligt för MP, är det här bra eller inte bra för dem? Det är svårt att säga, för Miljöpartiet har kämpat med språkrör som legat väldigt lågt i liksom, förtroendemätningar. De syns väldigt lite, de har legat lågt och de har gått dåligt i opinionen. Och det har ju inte varit någon större skillnad egentligen, beroende på de senaste språkrörsbytena som de har haft. Utan det har varit ett problem över längre tid än så. Så att, det beror väl på vem det är som dyker upp. Sen har det också varit en diskussion inom partiet om det ska vara en partiledare istället för två språkrör. Mm. Alltså argumenten finns ju både för och emot. För är ju då att det skulle bli tydligare, att det bara är en person. Att det skulle bli att partiledarna blir viktiga och viktiga för ett parti som liksom någon slags frontfigur. Och emot har det varit att man i Miljöpartiet har haft liksom en syn på arbete, att man inte ska kunna, att man ska kunna ha ett liv samtidigt som man har ett arbete och att om man delar det här så kan man liksom dela bördan av partiledarskapet. Mm. Nu vet jag att Per Bolund själv har liksom inte riktigt bestämt sig vad han tyckte. Jag frågade honom och intervjuade honom för några veckor sedan om han tyckte att det låg någonting i den här kritiken att det är svårt att ha två språkrör. Och då sa han just det här, men det finns både för- och nackdelar. Mm. Men jag undrar om det här är en del i den rörelsen också, för jag vet om att det kommer komma motioner till hösten till kongressen på att ta bort det här delade språkrörskapet. Men vad tror du att de kommer landa i då, Miljöpartiet, om du ska säga in i framtiden? En eller två? Ja, alltså det är väldigt svårt att säga. Rösterna som är för förändring är ju alltid starkare än de rösterna som är för att någonting är som alltid har varit. Men de finns ju och de har alltid funnits och än så länge har ingenting hänt. Men frågan är nu om det här med att man har haft sån kräftgång i opinionen och haft så svårt att komma ut med sina språkrör, att det ändå har skjutsat på den här diskussionen. Det får vi se när det närmar sig kongressen i höst, för att det här kommer ju också göra att det kommer vara en partiledarstrid, vad ska man kalla det, men det kommer vara en process i alla fall inför om de ska ha ett nytt språkrör eller inte och vem det i så fall ska bli. De delar ju också på språkrörsposterna med en man och en kvinna, så det här är ju liksom den manliga posten då, så nu ska de börja vaska fram en annan manlig, ett manligt språkrörskandidat. Just det, och vilka kandidater ser du inom Miljöpartiet idag? Ja, det brukar ju vara så här när det är språkrörs- eller partiledarval att det är ganska många som känns sig manade ändå, men det är kanske inte så få som är lämpade. Någon som lyfts fram är ju Per Holmberg som sitter i Europaparlamentet. Man har ju pratat om att man vill att både Alice Bah Kuhnke och Per Holmberg som sitter där ska komma hem och ta över partiledarskapet. Blir man ju inte känd för att man sitter i Europaparlamentet, så frågan är om det egentligen har hjälpt honom, och han har ju ingen politisk erfarenhet sen tidigare. Men annars har det inte varit så där många röster på någon annan som skulle kunna dyka upp. Mm, vi får se helt enkelt. Men My, vad tror du att Märta Stenevi tycker om detta då, Per Bolunds parhäst? Jag uppfattar det som att de har funkat väldigt bra tillsammans. De har ju två helt olika profiler. Märta Stenevi är lite mer av liksom en debattör och högljudd. Och Per Bolund har varit med här. Han är ju biolog, han pratar mer om liksom,
faktaunderlaget till Miljöpartiet. Så det har varit, de har komplementerat varandra bra på det sättet. Så vi får väl se, det beror väl lite på vem det blir. Det är ju så i politiken att det sker förändring hela tiden och det är bara att acceptera det. Mm. Och till sist då, nu när vi vet att Bolund inte kommer vara språkrör efter hösten, hur skulle du sammanfatta hans politiska tid? Den har ju bestått av flera olika delar. Han har ju varit, haft olika ministerposter och de har suttit i regering, de har lämnat en regering och sen har de haft, vad ska man säga, en lite tråkig marsch i öknen sen dess. Men jag tror att det här egentligen är slutet på en tid där Miljöpartiet nu behöver nå en punkt där de behöver hantera alla de här typen av intressekonflikter som har blivit av deras politik. Som ju också har lett till att de har blivit ett parti som polariserar det politiska landskapet och att de väcker väldigt mycket känslor. Mm. Och att de behöver hitta en väg framåt nu där de kanske når ut lite bredare så att de inte blir ett parti i marginalen. Tack så mycket, My Råvädder, inrikespolitisk kommentator. Per Bolund lämnar alltså sin post som språkrör för Miljöpartiet. Han kommer sitta fram till kongressen i höst. Vi på Aftonbladet, vi kommer såklart fortsätta att ge dig senaste nytt. Så länge säger vi tack från studion.